1365. En flaska innehåller 2/3 liter koncentrerad saft. Så vi har 2/3 liter koncentrerad saft. När den blandas ut ska man ta en del saft och 4 delar vatten. Så egentligen vi har 5 delar då för en färdig blandad. Så om vi sätter in den här delen då i 2/3 saft blir det. Vi multiplicerar med 5 istället så får vi 10/3. Så får vi 3 1/3 liter färdigblandad saft.